Samme, ligger i badet. Möt står här, filmar Samme. Ja, inte helt fel. Här är vattenfallet. Det är som låter om ni undrar det. Kommer jag stå i, Henke? Varmt är kvavt. Kvavt som fan. Och då kommer det bli jävligt skönt med ett svalkande bad. Absolut. Och jag har ju glömt badbyxorna, så det blir väl hoppa i kalsongen då, eller näck om smuts får välja. Ja, du sitter ju bakom mig på moppen, så du har väl kommit igång nu. Absolut. Jag rycker hela.